Hejsan, stejsan, dejsan, nejsan. Ni har kommit välkomna. För vet ni vad vi ska göra idag? Vi ska äta japansk godis igen. Och det är som sagt min lilla miniserie. Så har jag lite japansk serie, så jag älskar Japan. Så Japan är ett land jag måste upptäcka. Och jag ligger fett efter med de här boxarna. Så jag känner vi kör bara igång. Och det här tror jag är, det kommer i januari. Eller så är det januariboxen. Eller så är det för det december, jag vet inte. Men nu kör vi igång. Välkomna. För det tycker jag är lite kul ändå. Så liksom kommer här, det finns alla möjliga konstiga saker. Liksom det står på japanska. Japanska, japanska. Man bara, vad är allting? Vad är det? Man har ingen aning vad som händer, vad som sker. Man bara, alla. Och vi ska börja med den här. Och det ska tydligen vara chips som är doppade choklad. För det är den perfekta balansen mellan söt och surt. Inte för jag riktigt vet hur chips är sura. Men ja, vi testar och ser om chokladdoppade chips. Jag var besviken. Här så tror jag det skulle vara massor med choklad. Men det var inte så mycket. Nej. Alltså perfekta balansen. No. Få, det kan få två. För att skölja ner allting så ska vi använda den här sangrian. Som är en kanadensisk sangria på fruktjuice och sangria. Men grejen är att när jag var i Spanien med familjen och grannarna, så avskydde jag sangria, det var det värsta jag visste. Nej, vi... Gud vad den exploderade. Den eftersom jag får Coca-Cola till mig. Och den ryker, jag vet inte om du ser, men den verkar ryka. Ja, men jag gillar som sagt inte sangria, men... Let's get drunk! Det smakar ju bättre sangria än jag drack i Spanien. Men det är fortfarande ingen wow-hit, men jag har inte någonting att svälja ned saker med, så att... En etta av fem kanske, så kan jag få. Återigen har jag fått den här Umbabio-puff-grejen, men... För att verkligen bli Arifas dag-grej så är den täckt av choklad, så det är ingen vanlig puff, men vi smakar och ser. Frågan är rispuff och choklad en hit? Yes it is. 4 av 5 chokladpuffar kan du få. Det här är typ en av de goda sakerna jag än så länge ätit i den här serien. Alltså man bara... då är det dags för de här chipsen som ska smaka vitlök. Och jag var formade som hjärtan för att påminna dig om hur omringad och kärlek och älskad du är av människorna i din närhet. Men jag känner alltså chips... För det första, den här var trasig. Alltså hjärtan var ju jättefult, jag vet inte om ni ser att det är hjärtan. Men alltså det är jättefult hjärta, superfult hjärta. Men alltså, det är chips som smakar vitlök. Man bara, jag vet inte. Jag känner att den var ju ganska god, så det får ju 3 av 5 kanske. Men vitlöksmök är någonting man ska ha runt hjärtans dag när du ska hångla och... Nej, inte riktigt, men annars får den 3 av 5. Och då är det dags för den här lilla gulliga biskotten som tydligen ska vara den perfekta biskotten för att ha med den när du reser för att ljusa upp din vardag. Men de som jag inte riktigt ser det på förpackningen här, så är den ganska lik alltså vanliga kakor här i Sverige. Men frågan är, kommer det smaka konstgjord yoghurt? Kommer det smaka riktig yoghurt? Hur kommer denna smak att sluta? Men den var jätteliten och jättegullig. Jag trodde de skulle vara större. Alltså, kolla vad små. Ni. Och sen är det ett hjärta inristat på er. Ni var gullig, men nu äter vi dig. Grejen är att den smakar precis så här. Som en kaka i Sverige. Jag kan inte riktigt sätta på BAM! Den kakan. Men den smakar precis som en viss kaka som finns i Sverige. Men den är också god. Så den 4 av 5 kanske här får den här en brighting biscott. Och eftersom att vi ser jättemycket härliga så ska vi äta de här. Nu grejen är att det är typ same-ish, same different shit i varenda en. Bara att det är olika färger på förpackningarna. Så det ska vara hjärtformade shit. Som ska vara, alltså varje färg har en egen smak som ska ta del efter en grönsak. Dock fattar jag inte vilken grönsak, men det finns ju en tomat, en morot och en... Nej, det finns massor av olika grönsaker med samma färg, så jag har faktiskt ingen aning. Och ska tydligen vara hälsosamma, så jag känner att, jag vet inte, vi testar en grön. Jag vet inte, jag fick upp en gul. Men hjärtformen var den i alla fall, men vi smakar. Den smakar ju någonting, för nu smakar ju alla tre. Men den smakar ju fortfarande ingenting, alltså bara, det var typ av bara... Nej. Inget wow, men inget meh, men inget wow, men inget meh, men inget wow. Utan men, okej. 2,5 kanske av 5, kanske. Och här ska tydligen vara med de här asiatiska kvinnorna på, ska det vara en rispuff som ska vara en liten del av kimchi. Och att äta det ska kännas som att det är riktig kimchi. Alltså jag vet inte riktigt vad en kimchi är, men jag tänker jag kan sätta upp en bild här i hörnet någonstans vad en kimchi är. Men jag ska smaka kimchi, verkligen troget kimchi, hoppas kimchi är... Åh, jag har fått det upp den! Nej men ja,
Så ser den ut, jättetråkigt, men ja. Nej, kimchi, oklart vad det är, smakar inte, nej. En etta, inte mer, nej. Alltså jag vet inte vad det är med japaner och försöker vara nytt med sitt godis. Den här ska tydligen, jag vet inte riktigt hur ni ser den ser ut, för att den är så liten. Det ska tydligen vara chokladhjärtan, som även innehåller vitamin D. Och vad kommer här med kanis? Åh, då kommer hit en ännu lite. Men alltså, vad är det här för plast? Alltså, snälla Japan, alltså tänk på miljön. Men det ska tydligen vara packat med vitamin D. Alltså det här ser verkligen ut som antagligen en knarktablett. Eller vitaminpiller, men det ser mer ut som en knark. Jag vet inte, ni jävlar barn, tår här blir höga. Alltså det här är verkligen en sugerchoklad. Jag tror det skulle vara något att tugga på, men det kanske är vitamindelen som gör det lite mer sugesug. Men alltså det smakar ju choklad. Men det smakar mer som kakao än choklad, om jag ska vara ärlig med kakao är väl choklad eller? Nej, jag vet faktiskt inte. Men 2 av 5 kanske ska du få. Ingen wow, den bara suger, men det kommer riktigt bara lite chokladsmak. Det är ingen, jag vill ha en bam, sensation i min mun, men nej. Och då är det dags för de här marshmallowsen som ska forma det som lite katthassar. Och de är perfekta och delar med din älskade one. Och de ska vara härliga, fluffiga som miljön som är under Alisas dag. Och hör ni, det här skulle komma i Alisas dag. Åh, oh, de var inte hårda, ja. Men så hör ni, de skulle komma i Alisas dag. Och så sitter nu Fredden här i juni och bara, jag ligger 5 kartonger efter. lite tråkigt att den kanske smakar precis som vilken marshmallow som helst i Sverige. Men marshmallow är så gott, så 4 av 5 får den, eftersom att den... Inget originellt, utan precis som vilken marshmallow som säljs i Sverige, förutom att den har en liten katthass på sig. Lite gulligt och så, men annars, nej. Här kommer något lite kul och intressant. Det ska vara KitKats som ska smaka lite av apelsin. Minns ni den förra? Jag kanske kan länka in det annars, jag vet inte hur man gör. Men då var det ju KitKats som skulle smaka kaffe. Och det var ju fruktansvärt äckligt. Men de här ska smaka apelsin och de har lite mer hopp om, och så måste man bryta av så för annars är det inte fel. Det här var fett gott, alltså det förtjänar 5 av 5. Alltså det här skulle jag kunna beställa, alltså bara den här KitKats med smak av apelsin. Det var, tänk er som de här romerska bågarna, alltså apelsinchokladen. Alltså ännu godare, alltså det var, och det var knaprigt, det var så krispigt, det var fantastisk kombination och sensation i munnen. Perfekt, I love it, I really love it. Och i den här lilla förpackningen ska det finnas 2 stycken kex med smak av soja. Och ska vara en rik explosion av smak. Och jag känner lite så här rik explosion av soja. Alltså kan det verkligen vara gott? Kan det vara gott? Men vi smakar lite och ser. Alltså jag, det här är jag skeptisk till. Alltså jag vet inte vad jag tycker. Alltså det var inte så mycket sojasmak. Men det kan få 3 av 5 Pukachosar, tror jag. Ja, 3. Pudding är tydligen väldigt populärt i Japan. Och då tänkte de, oj, den var till och med öppen. Oj, hoppas de inte torra. Men då tänkte de, vad är bättre än att blanda pudding och choklad? Men det jag tänker är att i min värld så är pudding dallrigt. Men det här är verkligen vit choklad och mörk choklad. Eller vit choklad och mörk choklad i alla fall. Liksom, vi ser olika på pudding tycker jag. Men ja, det är gulliga pudding här på sidan i alla fall. Det är lite hihi. Nej, alltså nej, det var inte gott. Det var inte nice. Och det vita är inte så vad det smakar. Men det mörka tog över. En Pikachu. Ja, inte mer. Och återigen så tänker japaner vara lite hälsosamma och nyttiga. Och bara, oh my god, I'm so healthy, I'm eating candy. Så den här godisen ska vara, med hata rätt, Pikachu-puffar med choklad som innehåller kalcium. Och kalcium tror jag är det som bygger chokladen. Nej, kalcium är det som bygger skelettet. Och så ser det, ska det se ut som lite pokeball, så man öppnar upp den så här. Och inuti så finns det en påse. Vi öppnar upp påsen. Vi öppnar upp den. Får vi upp den. Oj, det finns. Och sen, ja, det är små gulliga Pikachu-puffar i choklad. Och sen så är det även en sån här igen, jag tror det är såhär samla figurer eller någonting igen. Så som jag fick sist, men kastade dem ju bara. Det smakar ju som sockerbomb deluxe. Det verkar som att du har tagit kakao och socker och gjort det till en liten puffgrej. Men 4 av 5 kanske kan du få. Och då har vi kommit till slutet, vi ska göra favoriter. Våra favoriter i alla fall nummer 1 är de här fett goda, alltså det var så
otroligt goda så att jag kommer nästan bli ledsen om det till slut. På plats nummer 2 så kommer de här kakorna som jag tycker är väldigt lika någonting i Sverige. Och på plats nummer 3 så kommer sockerbomb deluxe-grejen som ser ut som en pakekacho. Och det var allting för idag. Hoppas ni gillar den här serien. Annars så hörs och syns det någon annan video. Ni får jättegärna trycka på tummen upp för att gilla. Ni får trycka på tummen ner men då blir jag lite ledsen. Eller bara trycka på den föregående video eller gå och ät mat eller någonting annat. Så hörs och syns vi i nästa video. Puss och kram.